Burning fires, burning lives on the long distant road through the lost mountains, endless, so far away from home. Bubble up, man. Andra försök på att Tumbala missar ett skott. Vad sa du nu? De är nere på scenen. Men de... Han satt och sköt på mig på den här. Och upp på honom. Han kan leva där uppe som skjutbarn, han får inte träffa mig. Får honom också så jävla dålig han. Fy fan vad dålig han är med. Alltså Jimmy, jag skojar inte med dig. Jag tänker bara att du dör mig. Jag kör på för fan, håll det där. Jag får bara det.